Efter denna fantastiska inledningssång så sjunger vi tillsammans på psalm 706. 706. Och för att vi verkligen ska känna det med hela kroppen så gör vi så här. Jag är här med mina ögon, med mina öron, med mina händer och med min mun. Tillsammans är vi här. Och Gud är här med oss. Jag är här med mina ögon, med mina öron, med mina händer och med min mun. Tillsammans är vi här och Gud är här med oss. Gud i höjden och frid på jorden bland människor som han älskar. Måne och sol, vatten och vin och blommor och barn skapade Gud.
Idag kommer vårt evangelium från Berättarbibeln och det handlar om en man. Och jag ska inte avslöja riktigt än vad det handlar om, utan ni får lyssna riktigt noga nu allihopa här. Gud såg på när Jakob flydde och när Jakob var trött och inte kunde springa längre. När Jakob föll dödstrött ner på ökensanden med bara en sten till kudde. När Jakob äntligen var redo att lyssna, då talade Gud. Han kom till Jakob i en dröm. Där fanns en stege som nådde ända upp till himlen med änglar som gick upp och ner. Och allra högst upp stod Gud själv. Jakob, sa han, jag är Isaks och Abrahams Gud, din far och din farfars Gud. Och jag har kommit för att ge dig samma löfte som jag gav dem. Det här landet är ditt. Din släkt ska bli stor. Och en dag ska jag låta en släkting till dig göra något underbart för hela världen. Gå nu och var inte rädd, för du kan alltid lita på att jag skyddar dig. Jakob vaknade häpen och förundrad. Han tackade Gud. Och stenen som han hade haft i huvudkudde reste han upp för att visa platsen där undret hade skett. Sedan fortsatte Jakob att fly. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Änglar och en stege. Torsten, kan inte du hjälpa mig? En stege, det lät ju så jättespännande. Jag vill också pröva. Snälla, åh vad bra. Jakob klättrade ju på en stege. Så det tänker jag också göra. Hallå? Hallå? Men hallå? Hallå? Men Karina, varför suckar du så? Ja, men det lät ju så spännande det du läste. Med stegen. Så jag bad Torsten hämta en och så tänkte jag att då klättrar jag också upp och letar efter Gud. Men alltså jag hittar inte Gud. Hallå? Karina, ja? Nu lyssnar du inte riktigt noga. För vem var det som klättrade på stegen? Ja men det var ju änglar. Karina, det var änglarna och de klättrade upp och de klättrade ner. Men då vet jag. Jag har vingar här. Ja, men. Om jag tar på mig änglavingarna så kanske jag kan klättra igen då. Kanske. Tror ni det funkar då? Ja men du, tror ska det? Vi se. Åh, men inte så. Ja men jag är jättenyfiken. Men du, det är fast. Nu blir ju jag en ängel. Hur du? Eller hur? Så klättrar jag igen. Tror du det? Ja, men vad bra. Blir jag fin? Tycker du det? Ja, men då prövar jag igen. Så. Och änglarna klättrade upp. Och de klättrade ner. Hallå? Högre? Okej. Okay. Lite läskigt är det. Hallå? Hallå? Karina. Det går inte. Du behöver inte klättra, Karina. För så här är det. Men. Gud och änglarna finns här och nu här i domkyrkan idag. Man behöver inte klättra på någon stege. Så jag behöver inte stegen? Nej, du kan. Så jag kan gå ner? Ja, det var lite läskigt faktiskt. Men okej. I Bibeln står det att Gud finns hos oss här och nu. Vi behöver inte leta efter honom. Utan han, hon eller den, vem det nu är, kommer till oss. Så jaha. Är det. Så du menar att det finns änglar här, runt omkring oss? Ja. Som man skulle kunna säga är som Guds medhjälpare. Ja. Som hjälper Gud. Så tror jag att det är. Eller jag känner nästan här inne att det är så. Ja. Och vet ni, man kan också visa att det finns änglar, jag kanske inte riktigt, vi ser dem ju inte. Men genom att, om du reser upp, Sinka, kan jag visa. Ja. Genom att jag ger dig en kram så här.
så visar jag att det finns änglar här. Så du säger alltså att det finns änglar, fast vi kan inte se dem som du och jag ser varandra. Det kan vi inte. Men, eller vi ser barnen, alla de här härliga barnen här. Fast då är det ju jätteskönt att om jag är så där rädd eller ledsen, så kan jag tänka att det finns en ängel som jag behöver inte vara ensam. Behöver aldrig vara ensam. Och sen ensam. Det här med att då änglarna är Guds medhjälpare. Här då skulle ju vi kunna vara Guds medhjälpare allihopa. Vi skulle kunna vara änglar för varandra. Alla här. Och kanske då göra en sån här grej som att ge varandra en kram. Så nu tycker jag att vi är änglar för varandra. Nu får ni se er omkring och så får ni ta någon i hand. Eller så får ni krama om någon. Och då är vi som änglar för varandra. För då gör vi något snällt. Så nu är vi änglar för varandra. Det är väl underbart. Som änglar för varandra. Så kom ihåg det. Kom ihåg det. Att när du är rädd eller ledsen, så kan du tänka att det finns en ängel, så att du slipper vara ensam. Och när du gör något snällt och något bra, så är du en ängel för någon annan. Och nu har de, vad är det ni har på händerna här? Ja, du ska alldeles strax få se. Måste bli lite färdiga först här, känner jag. Okej. Okay. Den är på fel håll. Nej, det går ju inte. Den måste vara bakåt. Och den är enögd, den stackaren med. Det tror jag inte. Nu så ska vi prova en änglaramsa som många av er barn känner igen, tror jag. Vi gör den först, så kan ni hänga på sen. Och högt där uppe, långt där nere, små änglar bor. Är de farliga? Nej. De vill bara säga hej. De flyger hit och de flyger dit. De flyger upp och de flyger ner. Och så är de borta. Och nu provar vi allihopa. Och högt där uppe, långt där nere, två små änglar bor. Är de farliga? Nej. De vill bara säga hej. De flyger hit och de flyger dit. De flyger upp och de flyger ner. Och så är de borta. Ska ni också prova nu allihopa? Och högt där uppe, långt där nere, små änglar bor. Är de farliga? Nej. De vill bara säga hej. De flyger hit och de flyger dit. De flyger upp och de flyger ner. Och så är de borta. Så fantastiskt. Smyger vi iväg. Då ska vi läsa vår trosbekännelse tillsammans. Och vi får passa på att ställa oss upp och skaka lite på benen så att vi inte sitter alldeles för länge. Och så läser vi vår trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror och på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den heliga ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den heliga ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen.
tillsammans på psalm 193. Och vi får sjunga den många, många gånger. För nu ska vi också ta upp kollekten som tillfaller möjligheten för barnen på sjukhuset att få besök av en clown.
Låt oss be. Vi ber för alla barn som sätter sina chokladkladdiga fingrar på allt, som ramlar i vattenpölar och förstör sina nya byxor, som suddar så att det blir hål i den nya matteboken. Och vi ber för alla de som bakom taggtråd kikar på fotograferna, som aldrig får gå på cirkus, som bor i en värld övervakad av strålkastare. Vi ber för barn som ger oss kladdiga kyssar och nävar fulla med smörblommor utan skaft, som har satt massvis med plåster på hela kroppen och som sörplar i soppan. Och vi ber för dem som aldrig får efterrätt och som inte har någon mysfilt att släpa på, som ser hur deras föräldrar dör, som inte har något rum att städa. Vi ber för barn som gör slut på veckopengen före tisdag, som kastar sig på golvet och skriker efter godis i snabbköpet, som gömmer sina smutsiga kläder under sängen, som skränar i kyrkan och skriker i telefonen. Och vi ber för barn som lever ett liv fyllt av skräck, som inte blir bortskämda av någon enda människa, som går och lägger sig hungriga och gråter sig till sömns. Vi ber för barn som vill bli burna och för dem som måste bäras. Herre, vi ber för alla underbara barn vi har omkring oss. Vi ber för Otto Bo Torsten Henningsson som döptes den 27 september. Vi ber för Rut Nema Elisabeth Larsson som döptes den 27 september. En ny påminnelse om vår dödlighet lämnas oss idag. Då härmed tillkännages att följande medlemmar av vår församling har avlidit. Nämligen den 30 september, Paul Hildor Hansen, Klostergatan 16A i Växjö, i en ålder av 89 år, 10 månader och en dag. Herre, skänk dem som sörjer din tröst och ditt ljus. Och låt oss alla en gång få gå in i din eviga glädje. Tillsammans ber vi, vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt din vilja ske på jorden så som himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Thank you.
kan göra som jag gör. Rör vid dina ögon. Rör vid dina ögon. Gud välsignar våra ögon så att vi kan se klart. Rör vid dina öron. Gud välsignar våra öron så att vi hör vad andra har att säga oss, men också vad vi själva säger. Rör vid din mun. Gud välsignar vår mun så att vi törs tala för dem som saknar röst och så att vi törs tala det vi i hjärtat önskar. Rör vid ditt hjärta. Gud välsignar våra hjärtan och ger dem ro. Rör vid dina ben och dina fötter. Gud välsignar våra ben och fötter så att vi går Guds vägar genom livet. Rör vid den som du har vid din sida. Gud välsignar oss, mina bröder. Amen. Nu ska vi sjunga den sista salmen. Det är salm 333. Och när vi kommer till den fjärde versen, då ska vi ta oss ut ur kyrkan. Och då kan man ju gå så här sakta och stilla. Men man kan också dansa ut ur kyrkan. Och den här salmen, den är härlig att dansa till. Och man kan dansa i bänkarna också. Så om ni ställer er upp så kan man svänga lite så. Så vi ställer oss upp och sjunger psalm 333.